Detta arbetar polisen med. Polisen arbetar med att stoppa brott och med att stoppa bråk och våld. Polisen arbetar med att undersöka vem som har gjort ett brott. Polisen arbetar för att människor ska känna sig trygga hemma och ute på gatorna. Polisen arbetar med att hjälpa och skydda människor. Det finns 2 telefonnummer till polisen. Bråttom, ring 112. Inte bråttom, ring 11414. Fråga 1. Vad arbetar polisen med? Fråga 2. Om du behöver en polis snabbt, vilket telefonnummer ska du ringa? Läs i texten och svara på frågorna. I Sverige finns det cirka 17 000 poliser. Det är ungefär 4 000 kvinnor och 13 000 män som är poliser. För att bli polis i Sverige måste man klara flera krav. För att bli polis måste man studera 2 år på ett universitet och sen göra ett halvårs aspirantutbildning praktik. Krav för att bli polis. Svenskt medborgarskap. Lämplig för polisyrket. Personliga egenskaper och laglydnad. Det betyder att du får inte ha brutit mot lagen. Fylla lägst 20 år. Du ska alltså vara äldre än 20 år. Körkort för bil. Normal fysisk förmåga. Din kropp ska fungera. Simkunnighet. Du måste kunna simma. God synskärpa. Du måste se bra. Normalt färgseende. Du måste kunna se alla färger. Fullgod hörsel. Du måste höra bra. Grundläggande behörighet för högskolestudier. Du måste vara klar med ditt gymnasie. Särskild behörighet i följande ämnen. De här ämnena måste du ha gjort. Svenska B. Historia A. Samhällskunskap A. Högskoleprov eller högskoleuniversitetspoäng. Så du måste ha studerat rätt så mycket. Ge 3 exempel på vad som krävs för att bli polis. Välj 3. Hur lång tid tar det att bli polis? Då kan vi titta här uppe. Här står att för att bli polis måste man studera 2 år på ett universitet och sen ett halvårs praktik. Då blir det ju 2,5 år. Nu ska vi läsa en dialog. Läs dialogen med en klasskamrat eller med din lärare. Kör! Hej, jag heter Maria och är din doktor idag. Hur mår du? Hej, jag heter Kalle. Jag mådde bra. Jag har jätteont i armen. Okej, har du gjort illa armen? Ja, jag ramlade med cykeln och slog armen i marken. Oj då. Ja, då ska jag titta lite på din arm. Okej. Nu har jag tittat lite på den och jag tror inte det är något problem. Det blir bra om några dagar. Jaha, men jag har väldigt ont idag. Då kan du få lite Alvedon av mig. Här har du 2 tabletter. Ta en idag och en imorgon om du har ont. Tack så mycket. Varsågod. Ha en bra dag. Detsamma. Öva på att skriva orden i veckans tema. Skriv fint. En optiker. En läkare. En brandman.
man. En polis. En frisör. En kock. En expedit. En tandläkare. En mekaniker. En florist. En musiker. En chaufför. En veterinär. En präst. En snickare. Bra jobbat! Nu är du färdig. Träna på orden och säg efter en gång till.